Det är en liten challenge här. Har lite sån här citronsak här. Ja. Här är jag glas. Ja, man vet redan var det här kommer gå och var det kommer sluta. Man kan få upp den här jäveln. Och sen bara droppe efter droppe. Åh jävlar. Jag tror det där räcker i alla fall. Ja. Okej. Åh fy fan vad det luktar. En gammal. Så är det, vad fan är datumet på den här? Nej, 2015 är chill. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Och likea den här videon. Åh fy fan. Åh fy gärna subscribe den här videon. Likea. Det här tog jävligt mycket mod. Och vara en soldat. Peace out.